Ja, kära vänner. Jag har sagt några gånger just det där garvet. Ja. Cirkulerade ett klipp, ett minne, för 2 år sedan. Med, ja, visserligen annan klädsel, men ändå alltså. Ja, det är mycket. Och det är likadant ändå, så det går bara varv på varv alltså. Mm. Men det är lite mer tydligt nu tror jag. Faktiskt, optiken är förhållandevis klar. Många ser det. Många blir förtvivlade, många blir uppgivna, många blir frustrerade. Nu, de är inte med på tåget. Nä. Så det blir till att ta till då. Mm. Vad sa Eleanor Roosevelt om small minds discuss? Oh. Ja, ja, det var ju sådär alltså. Mm. Det var ju det där med idéer, händelseförlopp och person, ja. Mm. Ja, ja, det är som det är. Vi skriver den 21 i 10 2022. Det är slutet på en vecka. Ja, och vem vet, salta pinnarna. De står på tillväxt, eller hur fan ska man se det där egentligen? Jag vet inte. Men i alla fall så på fredagarna, kära ni, så då är det som vanligt, då har vi ett fredagsmys. Ja, det har vi. Fantastiskt. Mm. Händer någonting? Mm. Låt mig tänka. Ja, det händer lite grann alltså. Det händer lite grann. Mm. Det gör ju det. Mer än förra veckan, det tror jag sagt. Om man tittar på det där klippet så sa jag det då också. Det verkar hålla i sig. Det har hållit i sig rätt ordentligt de senaste 2 åren skulle man kunna säga. Och den här veckan måste vi väl nästan säga är i vart fall inte mindre händelserik än den föregående. Det tror jag inte man kan säga. Nej, det tror jag inte. Nej, nej. En del spelar för att vinna, andra vet jag inte riktigt vad de håller på med. De spelar för att förlora, absolut. Men de kanske vet hur man spelar för att vinna genom att förlora. Mm, klockan var också. Och några som borde känna till lite om den saken i de här sammanhangen borde väl vara Anthony Weiner och Madame Wassermann Schultz och Hunter Biden och Nancy Pelosi. Och de är ju lite grann vad man skulle kunna med Göteborgs humor kalla för topless alltså. Mm. Inte i den meningen att de är bara nakna klädda in på, eller avklädda in på bara skinnet. Nej, nej, det verkar vara lite mer än så här. De verkar sakna laptops helt enkelt. Allihopa. Mm. När 6 januari kommer till. Vad visste Nancy Pelosi egentligen? Vet man det? Mm. Mm. Hunter Biden där, är det någonting med pengarna och Joe Biden? Kineser, Ukraina. Mm. Det kanske finns några till. Vet man ju inte. Eller vet man det? Ja. Ja. Och Anthony Weiner där, var det någonting med Hillary Clintons e-mails kanske? Jag vet inte. Mm. Kan det vara så? Det lär vi ju bli varse i alla fall. Det verkar ju vara så nu att amerikanska justitiedepartementet och FBI, de har väl fått mer eller mindre handfängsel på ryggen alltså. Mm, fotbojor också tror jag. De är handlingsförlamade lite grann kan man säga. Begränsade i handlingsfriheten i alla fall. Inte samma handlingsfrihet i manövern som de har haft tidigare. Det är helt säkert. Helt jävla säkert. Vad har egentligen sådana här donna som Sidney Powell gjort under hela tiden? Har hon bara suttit och rullat tummarna hon? Mm. Ja, det vet man ju inte. Men hon kanske vet att man ska hålla käften. Inte låta truten löpa framför tanken i full omfattning helt enkelt. Nej, det är dumt. Det är dåligt. Mm. Ja, det är spännande tider som alla ser. Det är rätt så händelserikt får man nog tillstå. Och det kan vara svårt att hänga med i det här och därav den här frustrationen och uppgivenheten som visar upp sig på olika håll och kanter. Men vi kommer tillbaka till det. Men först som vanligt alltså, efter den här ingressen då, så
mitt allra, allra varmaste tack. Vårt varmaste tack för gåvor på Swish och Patreon. Likaså samma värme i tacket för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på telegramtjänsten och som alltid att ni hjälper till att sprida underpoddar och så här, och speciellt då Free People's Movement. Det har lite betydelse just med den som vi har gjort med den tanken som vi befinner oss i just idag faktiskt. Och det visar sig att vi ungefär samtidigt då med kanske timmar eller något, möjligtvis något dygns förskjutning hamnar då i dels amerikanska alternativmedier och dels på, ja, vad ska vi säga, media i Balkan, alltså på nationell nivå här. Mm, det är lite speciellt får man säga, och man förstår numera bättre att det handlar om globala entiteter, det handlar om företagsintressen, det handlar om globalism. Det handlar om Investor. Mm. En annan intressant detalj är att det har skett en liten utlokalisering. Ja, i alla fall i form av digitaliseringen av, och materialet har alltså transporterats till då. Mm. Ett litet arkiv från Kungliga biblioteket till och med. Det är dagstidningar. Mm. Det där är speciellt. Alltså det är... Det är ett stenkast från Ljungaverk, alltså bokstavlig mening. Alltså det rör sig om... Frågan är om det är 1000 meter fågelvägen ens. Mm. Helig mark skulle man kunna säga för den djupa staten. Får icke beträdas, får definitivt inte grävas i. Som adepten Petrus plägar säga. Mm. Det ligger mycket begravt. Mm. Det är ju så. Det är ju så. Det är mycket som kommer upp i ljuset av verkligheten nu. Och har man inte tillräcklig grund, ja, då blir det bara snicksnack. Det blir ingenting. Det finns ingenting att fästa upp det på. Har man för dåliga referensvärden så att säga, finns det ingenting att koppla mot och till i det här. Så det blir ju liksom utan värde, det blir värdelöst. Och många befinner sig i den situationen, och vad man ska säga på det personliga planet för många människor nu, så är ju frustrationen oerhörd. Alltså osäkerheten är monumental alltså. Och den psykosociala hälsan i samhället, den kommer att falla. Fritt fall nu. Så är det också. Så den roll som vi spelar i det här, den är och förblir helt avgörande. Av den enkla anledningen och helt uppenbara anledningen att det är ingen annan som pysslar med det här. Vilket i sig har sin naturliga grund, givetvis. Och därför är det heller ingen stor idé att lägga ner energi på den här typen av retorik och bemöta den hit och dit. Det är inte för oss i alla fall i den meningen. I alla fall i annat än mycket, mycket begränsad omfattning i så fall. Mm. Det är just bara vad det är, och verkligheten säger vad den gör nu. Mm. De ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna har ingen kontroll på det här längre. Nej, det har de inte. Det går så där helt enkelt. Mm. Och jag tror att man får faktiskt försöka se över sig själv också. Inte bara över kanterna av boxen. Mm. Det är ingen stor idé att dansa på gravarna nu. Folk kommer ta liv av sig för det här. Folk har tagit livet av sig för betydligt mindre omvälvningar i samhället än den vi står inför nu. Det är också helt jävla säkert. Så bara ett litet medskick på vägen så där alltså. Tänk nu på att med styrka, kraft att bryta motstånd, så följer det även ett ansvar. Det är inte bara att skövla för att det går, för att man kan. Nej, det är inte så.
Man kan inte gå och slå folk bara för att man inte får stryk då liksom av dem. Nej, det går inte. Det blir dåligt. Jaha. Och ja, det här med vad som händer i Storbritannien till exempel med Liz Truss. Och hon har ju avgått där och Dmitri Medvedev, han är pigg på bollen där och bye bye, congrats to Letus då. Och ja, vad man ska säga, ja, Elon Musk han svarar att det var ganska bra troll det där och vad ska man säga, och slänger väl lite tillbaka en liten spydighet där mot Medvedev då och ja, och han svarar då enligt det här för Twitterflödet då att vi ses i Moskva på segerdagen och som sagt det är ju vad det är i Ukraina nu. Men det börjar komma fram en massa saker om Ukraina och jag har sagt det tidigare att ja, det här kommer Sverige att göra och det är ingen slump att vi fick de här tre särskilda ambassadörerna för demokrati och ekonomiutveckling och de mest framträdande politiska figurerna under många årtionden nu, alltså Carl Bildt, Jan Eliasson och Göran Persson. Det är ingen slump alltså. De är så att säga markörer för någonting också. Och ingen kan gissa vad det är för någonting. Nej. Göran Persson med Ålandsbanken och Swedbank och hej vad det går. Carl Bildt behöver kanske ingen närmare presentation och Jan Eliasson har varit vice generalsekreterare för FN. Jag undrar så flundrar om gäddan är en fisk. Ja, det kan man undra. Det kan man undra i det här läget faktiskt. Och det är ju inte bara via Ukraina det här kommer att göra intryck på Sverige, eller göra avtryck kanske vi snarare ska säga. Det är väl så liksom att Arizona börjar döma fuskare nu och det får man nästan undra lite grann över kanske om är det ett litet liksom marschanträd, jag vet inte om det är så, kan det vara så? Och det har visat sig nu att det händer en massa saker parallellt. Alltså det är en mystisk GPS-störning som tvingar flygtrafiken i USA att läggas om. Och ja, det här med GPS-erna var inte någon sån där svensk inblandad i det här. Var inte det någon form av immaterialrättslig fråga vart det var? Och den som hade mest finansiella muskler verkar tydligen ha tagit hem det där rätt så ordentligt. För han är där stackars uppfinnaren där. Lans heter han, va? Inte den gamla kroppsbyggaren Göran Lans i Stockholm, inte han. Alltså. Nej, skarpare intellekt där. Hur fan blev det där egentligen? Han vann allting? Nej, han gjorde inte. Förlorade allting? Men det gjorde han, ja. Vilka var det då? Nej, jag vet inte. Jaha, mystiska GPS-störningar som pågick nästan två hela dagar ska tvinga en landningsbana på Dallas Fort Worth International Airport i Texas, USA och stänga, rapporterar Ars Technica. Och luftfartsmyndigheten beslutade också att vissa flyg skulle styras om till områden där signalerna fungerar som de skulle. Det här telekrigföringsmiljön alltså. Det telekrigsmiljön. Det där är ju någonting som kanske inte folk tänker på, men utan så att säga telekommunikation i de här sammanhangen, då står sig de moderna vapensystemen tämligen slätt skulle jag vilja påstå. Så det måste man ju ha garanterat och civil luftfart, de har inte samma muskler i det sammanhanget. Nej, man kan säga att det sopas rätt rent när ja, musklerna med stort M sätts in i de sammanhangen. Man undrar om Space Force till exempel har någonting med det här att göra. Skulle kunna ha någonting med det här att göra. Vet du inte? Nej. Djupa staten har ju definitivt med det att göra. Enligt experter inom området finns det inget som tyder på att störningen hade att göra med militär verksamhet. Nej, just det. Ja, USAs luftfartsmyndighet har inte hittat några tecken på att GPS-störningen var avsiktlig och arbetar nu för att identifiera källan. Ja,
Det är väl ungefär som det med hackningen. Det brukar ju fungera så att man lämnar någon form av spår efter, så det spåret pekar inte på en själv. Nej, det gör det inte. Nej, och det gäller att göra det så tätt som möjligt, så det är liksom, ja, det måste vara öppet alltså. Det måste kunna vara den man pekar på. Mm. Annars är det ju liksom ingen mening att göra det där överhuvudtaget. Och ja, man får väl nästan säga som så att det har nog inte lagts för lite energi på den biten i det här samhället i Sverige. Nej, jag tror inte jag. Och när man då börjar döma fuskare i USA, då får man ju säga att då har vi kommit någonstans, då kommer till det här valet, och det blir ju lite tokigt då kanske om inte resten taktar in då. Det går ju ut på det. Mm. Ja, det är ju som sagt ingen mening om det inte finns referensvärden, utan nu gäller det ju att finna referensvärden ur alla parallella sekvenserna här, eller i alla fall ett antal fler för varje enhet tid som passerar här nu. Mm. Det blir liksom ett allt. Mm. All is one, som Sai Baba sa en gång. Står på alla Hard Rock Café förresten. Det var en Cadillac i taket som står där också. Det är någon form av ledstjärna där. Mm. Kan man tänka på också kanske i det här läget. Ja. Undrar jag om inte det där holmen kommer få en industriellt sammanfattande roll i vad som kommer för det här landet. Jag undrar, ja, om det kan vara på så vis. Mm. Kanske hänger ihop med Hard Rock. Man vet ju inte på ett eller annat sätt. Mm. Man vet ju inte vad figurerna i de där styrelserna har hållit på med här i världen. Det gör man ju faktiskt inte. Det gör man faktiskt inte. Men man kan använda bloggen för att leta reda på vad det skulle kunna vara för någonting kanske. Sökrutan där brukar vara funktionell i de sammanhangen. Och nu har det visat sig att en bank tvingas lämna ut röstinspelningar till kund alltså. Och det kanske skulle kunna bli lite prejudikatiskt faktiskt. Tingsrätten fann att bestämmelsen innehåller bindande rättslig förpliktelse för Swedbank. Och denna är så tydligt preciserad och ovillkorligt att 36-åringen kan göra den gällande gentemot Swedbank inför domstol alltså. Tingsrätten fann därmed att yrkandet hade laga grund och kunde leda till bifall. Och det första man kan då tänka på, det är väl av vilken anledning skulle Swedbank vilja att informationen hålls inom ramen för banken. Det är väl aldrig så att man har satt någonting i system som man är rädd ska komma att uppdagas, som fler börjar ägna sig åt den här typen av juridiska övningar och begära ut bankens inspelningar. Mm. Ja, det duger inte för banken att säga att den där har vi tappat bort, den där har vi rensat och gallrat och sådär. Det kommer inte hålla, och sen blir det ju jättekonstigt alltihop. Det är lite grann en datalagringspandemi liksom. Mm. Google kanske. Kan det vara något? Mm. Serverhallar i Sverige, skulle det kunna vara en del av det här? Mm. Ja, de lagrar nog inte data i Sverige av den anledningen att den inte får lagras i Sverige. Nej. Och det kan ju vara så att de här lagringsförfarandena, ja, de är av den naturen att de kanske inte går att genomföra i alla länder helt enkelt. Nej. Nej. Många länder har ju det att man får bara lagra det där ett visst antal dygn eller veckor eller månader och sådär, och sen måste det rensas. Mm. Sverige har lite tvärtom faktiskt, lustigt nog alltså. Det måste. Operatörerna måste. Mm. Ja, ja. Så kan man säga. Mm. Ja, annars skulle man ju inte kunna använda det här på något sätt heller. Då skulle det bli ett uddlöst verktyg om det inte fanns att hämta någonstans. Men klart, om man vet var man ska hämta det någonstans. Ja. Förtroende är bra, men kontroll är bättre. Gammalt känt talesätt inom den djupa staten. Mm. Det kanske ska begagnas alltid när man i alla fall kanske möjligen kan misstänka att egennytta finns med i ekvationen för utvecklingsförloppet. Det kan vara en bra grej, tror jag.
Ja, faktiskt. Det där kan man spekulera om vad det kommer leda till, men det kommer att landa i precis samma sak som vi alltid säger det ska landa i här. Det är bara så, det är den djupa statens sammanbrott det här handlar om. Det handlar om att ett antal länder då har koordinerat sina insatser sedan lång tid tillbaka. Mm. Sedan mycket lång tid tillbaka. Mm. Det verkar till och med vara ända bak till 2001 nu, rätt så säkert öppet alltså så. Vi kommer tillbaka till det, det verkar ju lång tid. Alltså när kriget mot terrorismen började handla om George Bush. Mm. Det handlade om någon senator som visste en massa saker men sa ingenting under lång tid. Vad kan det peka på för någonting? Varför blev det så? Varför avslöjar han inte allting på en gång? Det är lite som Brigitte Bonnesen faktiskt. Mm. Hon blev arg. Mm. När den här beteendemänniskan på compliance. Människan alltså på Swedbank. Sprang iväg där. Skulle man kunna tänka sig att Bonnesen hade en idé om att det här skulle ske, spelas ut enligt ett visst givet mönster som hon hade blivit delgiven av någon. Mm. Och att hela upplägget med Swedbank, förmodligen inklusive Bill Browder, eller så upptäckte Bill Browder vad Bonnesen hade gjort och valde att anmäla Swedbank istället. Jag vet inte. Det kan vi inte veta säkert. Men vi kan vara helt säkra på att det var i säcken när det kom i påse i alla fall. Om det är den ena eller andra nyansen av brunt. Ja. Choice of taste eller vad ska man säga om skiten. Ja. Ja. Jaha. Och det här med att vi ska med i NATO. Det är ju lite speciellt nu, alltså det måste man ju ändå säga. Recep Tayyip Erdogan, han har fått en förfrågan och ett möte med Ulf Kristersson alltså. Och det verkar ju lite käckt. Och han säger att han har inga större avsikter att frångå de principer som Turkiet har i det här. Och den nuvarande statsministerns inställning är gynnsam för kamp mot terrorism och terrorister. Självklart kommer vi att testa deras uppriktighet i den här frågan genom vårt möte, säger han enligt turkiska Daily Sabah. Samtidigt gjorde han klart att han inte ser särskilt positivt möjligheten att säga ja till Sverige så länge Sverige inte genomför utlämning av de personer som är efterlysta som terrorister av Turkiet. Alltså, och de här terroristerna borde naturligtvis fångas in och överlämnas till Turkiet. Vår hållning kommer inte att förändras i den saken. Och vi är kompromisslösa i kampen mot terrorismen. De har ingen avsikt att ändra på det heller. Nej, det verkar ju... ja, jag vet inte vad Kristersson ska göra egentligen. Mm. Nu har de ju skrivit ett konstigt avtal, där övningsavtal. Får ta in lite övnings... personal och de ändå befinner sig på plats när ryssarna anfaller. Ja, men då så. Då är det ju så. Mm. Så, men det ser ju lite mörkt ut på ja, utvecklingsfronten ur en rad andra perspektiv och det här med ja, till exempel datorerna, laptoparna eller topless-gänget alltså. Mm. Det ser ju inte så bra ut. Det här med Durham är ju inte... när man inte kan skydda alltså FBI och DOJ, när de inte kan skydda Bidens längre, då kommer det ju ja, då kommer det gå väldigt fort alltså, och dagarna går ju nu den 21. Mm. Ja, nu är vi några dagar närmare det här mellanårsvalet och det ser ju inte ut att bli sådär jättebra för demokraterna, det gör det ju faktiskt inte. Nej, det ser ut att bli riktigt dåligt. Mm. Och då kommer det här som sagt ha en jävla fart, det kommer ske med en fermitet som aldrig har skådats i den politiska världen någonsin. För det är inte så att de sitter och vilar. En sån som Sidney Powell sitter inte och vilar. Det är inte hennes genetiska läggning eller disposition kan man väl nästan säga. Mm. Ja, vad månde bliva? Vad månde bliva? Och Europas gasförråd är ju nästan fulla. Men det finns en liten nyans i skiten då, eller i det bruna då. Ja... Europas stat kan inte göra sig av med den ackumulerade gasen och ja, vad ska vi säga, det är en nyans då och de här gasen från de här lageranläggningarna kommer att tas emot av den som erbjuder det högsta priset helt enkelt. Mm.
Och ja, det gränsöverskridande gasöverföringssystemet har inte testats under krisförhållanden i det här. Nej. Således då så gäller under direkt kontroll av regeringstjänstemän från Italien till Nederländerna endast 10% av gaslagen i de nationella strategiska reserver. Resten är ju ägt av privatintressen. Och de tänker sälja till marknadspris. Är inte det ett problem? Mm. Man skulle kunna lite fult säga då att då säljer de hellre till högstbjudande alltså. Och om sen det skulle befinnas vara då Ryssland eller Kina eller Turkiet för all del. Mm. Ja, då blir det ju så. Mm. Och vad händer sen då? Vad står till buds då? Mm. Ja, då får man ju köpa det tillbaka då för ländernas vidkommande då. Eller för deras vidkommande, ja. Mm. Och vad kan priset bli för det då? Det vet man inte. Det här med enskilda vinstmaximeringsintressen inblandat i vad som ska verka till det allmännas bästa i samhället verkar bara framstå som allt mer besynnerligt alltså. Det verkar inte helt lyckat hela tiden. Någon räknar faktiskt aldrig lyckat. Ur något perspektiv. Jag har borträknat då från det där berörda enskilda intresset då. Men det kan man ju skita i. Alla andra skiter i det. Så, ja, det får väl stå där det står liksom. Mm. Är det lämpligt att ha det så här? Men vi har ju demokrati. Det var så. Folksuveränitetsprincip. Ja, vad gulligt. Jaha. Faktiskt. En absurd situation har alltså utvecklats hela ut. Till exempel hanterar Tyskland som tycks betraktas som EUs ekonomiska kraftpaket bara en fjärdedel av gasen i sina egna lagringsanläggningar. Alltså med andra ord, om systemet fungerar enligt alla gränsöverskridande marknadsregler kommer priserna att stiga där efterfrågan är högre alltså. Och gas från svaga europeiska ekonomier som Italien kommer att försvinna in i de som fortfarande är starkare, Tyskland, Frankrike och Polen. Ja, det här kommer ju bli kanon alltså. Vad kan hända? Eller vad kan möjligen gå fel i det här? Och förresten, gas för estniska konsumenter som företag lagrar i lettiska lagringsanläggningar kan säljas till alla med en lätt osynlig hand av marknaden. Ja, det viktigaste är att det är lönsamt alltså. Och ja, kapitalismen har ju vunnit här alltså. Den är ju fantastisk alltså. Och vi scrollar väl vidare då i myset för att ja, vi kan smälta det så länge. Men är det inte smart? Mm. Det är en bländande optik i alla fall. Vem kan säga att det där är ett bra upplägg? Den här funktionsmässiga grunden, den är gynnsam för utvecklingen av samhället i stort. Är det någon som tror det på allvar fortfarande? Det tror inte jag. Det tror jag inte. Och för att accelerera motsägelserna då, eller motsägelsefullheten, så visar det sig att Mike Pence har nu börjat bedriva intensiva kampanjer för fortsatt ökat stöd till Ukraina. Och i ljuset av att myndigheterna, eller jag säger, medierna, ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier i alla fall, de nu framhåller att det här kommer inte bli så bra för Ukraina, för det pågår en rätt så stor och rätt så intensiv rörelseförändring i USA. Det visar sig att den amerikanska befolkningen och de amerikanska politikerna, de förstår det här liksom, att med den här knappheten som råder som en konsekvens av den ekonomiska situationen som i grunden bygger på att systemet är skuldmättat, men som har sminkats, den grisen har sminkats för att se ut som en leopard, va? En snygg puma. Ja. Mm. Men då är det inte läge liksom att hysta iväg, ja, $500 miljarder till Ukraina. Nej. Det går inte klart alltså. Det går på grund. Så det bara räcker. Ja. Den lojaliteten, det här läpparnas bekännelse, det är inte värt så mycket mellan skål och vägg. Och man får ju ställa naturligtvis det här på ett ställe där det
ja, ställs mot den svagaste punkten. Och det kommer ju fram till det här. Det blir egennytta. Så individerna som är egennytta, de kommer att falla på eget grepp i den delen. Så är det också. Det kan man ju komma ihåg. Bra att minnas faktiskt. Jaha. Och det går ju så där för Börje och Investor. Och Investors vd, han säger att han har fullt förtroende för Börje Ekholm, den viga bryggans mästare helt enkelt. Och vad ska man annars säga då för Investors räkning? Det verkar ju omöjligt att de under alla dessa år har förblivit omedvetna om vad som har försiggått inom ramen för Ericsson till exempel. Bara som ett exempel av alla de här bolagen. Mm. För det är ju inte det enda, det finns ju fler alltså. Mm. De har ju suttit i Investors styrelse, det är ju samma gubbar liksom. Men de har inte vetat ändå alltså. Eller också är det ju så det här, vi har fullt förtroende för Börje Ekholm, vi har varit med på det här nämligen allihopa. Mm. Det finns ingen i det här gänget som inte har fattat hur den här verksamheten bedrivs och ska bedrivas, som vi ser på saken. Vilket inte nödvändigtvis är vad omvärlden i stort föredrar. Och att Sverige då håller sig med en lagstiftning där det inte går att lagföra eller ge någon form av straffrättslig påföljd för ja, hartnär vilka övergrepp som helst, det är ju fantastiskt konstigt. Mm. Lite som Lettland, Estland och Litauen, där någon betalar ju juristutbildningen och de lagar som togs fram skrevs och sådär. Ja. Ja, han sa till och med att det var Knut och Alice Wallenbergs stiftelse och vi ville ju sticka till en slant. Mm. Ja, jag tror ni börjar kunna det här alltså. Och nu är det alltså klart att Kristersson ska träffa Erdogan alltså, och naturligtvis hissar man då hoppets flagga big time för svenskt vidkommande i det här. Nu kommer det lösa sig. Ja, det återstår väl att se, och det hinner ju hända mycket fram till dess alltså. Det gör ju det, det hinner bli en, ja, ett par premiärministerskiften i USA eller i Storbritannien i alla fall. Nej, det är det inte bli, men ja, ni förstår principen. Det är ju lite som det är här nu faktiskt. Och ja, det är faktiskt mycket speciellt med svenska politikers situation nu. Det är nog aldrig någon gång i hela världens historia som ett politiskt etablissemang har suttit så underligt till, om vi ska uttrycka det som så. Mm. Faktiskt. Ja, det är ju som det är. Och Tyskland skulle behöva då köpa rysk energi från andra länder, möjligen från Turkiet istället för att bli ett gasnav, sa medordföranden för det oppositionella högerpartiet Alternativ för Deutschland, alltså AFD, Tino Schruppala till Sputnik. Om Tyskland vägrar köpa rysk gas är det ganska uppenbart att Ryssland skulle söka andra partner som Turkiet eller Kina. Och trots allt skulle vi börja köpa gas från de här länderna, men det skulle fortfarande vara rysk gas. Och det kan vi inte bli fria från. Ja, och vi kan inte kompensera för det heller på något annat sätt. Och de europeiska partnerskapen börjar bli ansträngda på grund av Tysklands politik i det här. Och att sådana länder som Saudiarabien, Kanada och Norge som Tyskland planerar att sluta gaskontrakt med själva behöver energiförsörjningen. Ja, man kan väl säga så här att de ländernas befolkningar är knappast intresserade av att subventionera andra länders energikonsumtion. Det tror inte jag. Nej, faktiskt. Den här lojaliteten, jag vet inte vad Torsten Notin sa 1955. Kommer ni ihåg det? Det gör ni ju faktiskt. Mm. Det har någonting om ett altare alltså. Mm. Och välstånd. Offer. Mm. Mm. Ja, ja, den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att dess välstånd offras på den falska solidaritetens altare, sa han efter han hade slängt Notin på dårhus i Tyskland. Mm. Trots att han inte hade inflytande ända ner till Tyskland och Gestapo, som han sa i tv-serien som gick. Oh, nej, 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 nej.
Ändå kom Gestapo. Gestapo, sa Karl Gerhard. Hit för att kolla på kuplett. Ja. Mm. Man vet ju inte. Tidens tecken kanske, eller en markör, det vet man ju inte. På onsdagen sa ju Turkiets president Recep Tayyip Erdogan att han hade nått en överenskommelse med Rysslands president Vladimir Putin om ett gasnav och tillag att Europa kan använda rysk gas genom Turkiet, och det blir säkert bra. Och ja, Berlin ignorerar uppmaningar och involverar Ryssland i utredningen av incidenten på Nord Streams rörledningar. Och Sverige och Danmark undersöker attacken mot Nord Stream, men Sverige vill ju inte göra det tillsammans med Danmark och Tyskland, så vitt det går att förstå. Och Tyskland är för närvarande inte inblandat i utredningen av nyss nämnda, eller ju nu nämnda skäl, nämnt skäl alltså. Och även om Sverige har information om vad som hänt kan man inte säga något om det. Det är naturligtvis inte den typen av transparens vi kallar för Ryssland. Det är inte den typen av transparens som vi kallar för transparens helt enkelt. Och Ryssland borde vara inblandat i utredningen av händelsen såklart. Och såväl som oberoende parter. Och det är vad vi kräver, men den tyska regeringen svarar inte, säger den här Schöpalla. Ja, och enligt honom talar den här tyska regeringens högljudda tystnad för sig själv alltså. De säger någonting. Ja, det är ju lite sådär alltså. Ja. Det var en rätt underhållande grej. Jag hade diskussionen med Martin Stensö i förmiddags där om det här med Stensö slott. Alltså vem fan som bokade det där alltså. Egentligen alltså, det kan ju vara intressant om de Moderaterna som pröjsar där. Och, men det var Moderaterna visste inte riktigt. De visste inte noga räknat ingenting alls. Och på Stensö slott visste man noga räknat ingenting alls heller. Mm. Och man skulle då från då parternas, de här uppringda parternas sida, då skulle man skulle höra av sig då, återkomma alltså. Om det fanns något svar på det, alltså om det fanns något svar på det, om det var någon som hade bokat lokalerna alltså. Eller de kanske bokade sig själva av ingen alls. Eller hur menar man egentligen, man ska förstå det där? Mm. Borde inte det liksom, eller är det meningen att man ska upptäcka det kanske från, är det någon sida, är det någon part inblandad i det här som tycker att det är dags att det vaknas till här nu? Jag vet inte, det får vi se helt enkelt. Men märkligt är det att ingen känner till vem det är som har bokat det. Det verkar ju konstigt. Mm. Ja, ja, det är mycket leksaker här i världen. Ja, sådär. Och ja, som sagt, ja, jag vet inte. Svenska och danska myndigheter misstänker att Nord Stream accidenten, ska jag inte säga, men händelsen var ett resultat av sabotage. Ja, men de har hindrat Ryssland för att gå med i den här utredningen. Mm. Men det var de som varit utsatta för sabotage. De skulle gjort det själva då för att, är det för gaskriget skulle det vara beror på? Mm. Ja, men de kan ju stänga av gasflödet alltså. Det har de, det är liksom så. Det behöver man inte göra ett sabotage för. Mm. För att slippa stänga av kanske. För det skulle skapa negativ publicitet, och så sprängde de gasledningen istället. Mm. Men de kan ju fortsätta leverera, men det verkar inte så där. Nej. Det verkar inte ligga i linje med vad man önskar sig. Nej. Av någon anledning. Konstigt. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja. Det är mycket som är konstigt nu. Den ryska åklagarmyndigheten, eller riksåklagarmyndigheten ska jag väl säga då, utreder pipeline-incidenterna som handlingar av internationell terrorism. President Vladimir Putin betonar att det var en avsiktlig attack mot det europeiska energisystemet och antyder att London och Washington var skyldiga till explosionerna. Och det får man väl kanske ta med en gruva salt eller så. Mm. Det kan ju vara så bara att de i ledet av verkställande hand har ett så att säga betydande finger med i det spelet, absolut alltså. Mm. Så är det ju. Men som de sa, det verkar precis som på Balkan har man kommit lite längre i den meningen man har pratat om det här med omfattningen och vidden av
på internationella tv-kanaler. Alltså, så, hur fan ser det ut egentligen? Varför ser det ut som det gör? Liksom? Var försvinner kärnfamiljen snabbast någonstans? Och var de här konstiga feministrörelserna, var exploderar de snabbast någonstans? Och pride-rörelser och alla såna här grejer. Och ja, övervakningssamhället och avlyssningen och... Det verkar som de håller på att få ihop det lite grann. Alltså. Jag undrar hur lång tid det tar innan de börjar göra översättningen till sin egen situation i en lite striktare mening. Alltså, hur fan var det där egentligen med Carl Bildt och ja, fredsmäklandet på Balkan? Alltså. Organstölder och allt sånt där. Hur var det med det där egentligen? Det är ju konstigt. Det var många missförhållanden som aldrig kom i dagens ljus, eller just de verkligheterna. Nej, så var det ju onekligen. Så var det onekligen. Ja, som sagt, det är en intressant situation. Och det går inte att komma undan för någon i det här längre. Men det gör det inte. Det är helt enkelt slut på handlingsfrihet. Och EU-länder bör vara beredda att ge mer hjälp till Ukraina efter mellanårsvalen den 8 november i USA, rapporterar nu Politico, som ja, annars brukar rapportera lite andra saker än det. Ja, om det republikanska partiet tar kontroll över kongressen kan NATOs mest generösa givet till Ukrainas krigsinsats plötsligt verka mycket, mycket mer sparsam. Det varnade publikationen på torsdagen. Nästa år, ja, liknande då förutsäger liknande förutsägelser har gjort av andra källor som Axios och så vidare. Så här. Och opinionsmätningar visat att minskade stöd bland amerikanska väljare för att stödja Ukraina, medlemmar av det republikanska partiet, har en allt högre grad kritiserat president Joe Biden för att ha bett kongressen om tiotals miljarder dollar i stöd till Kiev och inte spendera pengarna på inhemska frågor som partiet finner viktiga, som gränsskydd till exempel. Och det där är ju lite märkligt, eller inte alls, men ändå. Och som vi sa, det här Kevin McCarthy, det tog vi upp förra gången, eller några gånger innan redan, så det har vi tagit upp flera gånger sådär. Så att jag tror att folk kommer sitta i en lågkonjunktur, och det är ju veckans understatement när det handlar om en valuta kollaps alltså. Och det kommer inte att skriva ut blankocheckar till Ukraina i det läget. Nej, det har han nog alldeles rätt i faktiskt. Det kan man nog misstänka. Det är ett säkert kort alltså när man ska mäta i vilken riktning opinionsbildningen är på väg. Alltså. Det är liksom en sån bra kompass där, för den girighet vetar man inte ur på det sättet. Alltså. Det behöver inte ens vara frågan om girighet. De kanske har genuint dåligt. Alltså. Och då kanske inte de tycker att man ska slänga bort miljarders miljarder på vapensystem och legoknäktar i främmande länder som de knappt kan namnet på och än mindre vet var det ligger någonstans. Och som deras president dessutom har tagit muter av. Där man har till och med fått en åklagare utsparkad som gjorde utredningar mot sonens verksamheter i landet. Det där är speciellt, får man nog fan säga alltså. Det är lite udda helt enkelt, men det är inte planerat helt enkelt. De kommer alltså inte gå med på det här helt enkelt, och det säger Kevin McCarthy till Punchbowl News den här veckan. Jaha, och det här med vad som händer i Ukraina och det här med olika regleringar av användning av biologiska vapen och såna här grejer med biolabben och de här forskarna, forskningsprojekten som plockades, och frågan om det kom några överhuvudtaget. Det var viktigt att förkunna då att det skulle bli så, och det ställde ju direkt hos Sverige, Umeå universitet, gensaxen CRISPR och så vidare i jävla speciell dagar. Alltså, sen blev det Nobelpris och hej och ho alltså. Men det hänger inte ihop alltså, det gör inte det. Illa sina förtal alltså. Det är som Investors vd säger, vi känner fullt stöd för Börje. Vi tror att han stretchar lite till alltså.
Han är ju så pass vig nu, Börje, så han börjar ju bli halvblind alltså. Han har nu liksom, ja, han har börjat trycka isär gluteusmusklerna på sig själv helt enkelt för att få upp huvudet i VA-gången på sig själv. Mm. Han är finurlig, han är riktig gymnast alltså. Mm. Olga Korbut slängde i väggen alltså. I och för sig, Olga Korbut platsar knappt på Stockholms DM nu för tiden, men ändå alltså. Mm. Börje är bara klasser bättre alltså. Mm. Så är det bara helt enkelt. Och jaha, det var ju den här lilla historien då, som med Elsa Widding då, ja, jag vet inte. Som sagt, hon är säkert bra på det där med miljön, det tycker jag, hon verkar vederhäftig. I den meningen i övrigt vet jag faktiskt inte särskilt mycket och så. Hon kanske är en, ja, baddare på neuromuskulär intelligens, jag vet inte. Och jag vet inte heller hur det är med den monetärmekaniska grunden eller, och jag vet inte heller hur det är, ja, med de själsliga utvecklingsförhållandena, tillstånden där, jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag kan inte säga någonting. Sådär. Men när det gäller det här med väder och vind och det här, då får man väl anse att de förefaller vara vederhäftiga i alla fall. Och ja, det där är ju lite speciellt alltså. Jag vet inte hur det här med historiska, det spelar ju liksom en rätt så stor roll. Och som sagt, det här med att man flyttar då Kungliga bibliotekets tidningar till mitt till kärnan i Wallenbergland liksom. Mm, där allting börjar. Mm. Det där är ju lite som det är, va? Hem till gården liksom. Mm. Och fortfarande inte köpa eller sälja. Ja, köparna alltså, Ljungaverk, det är fortfarande inte liksom tillkännagivet. Jag vet inte hur man tänkte där. Eller har de lagt några lager emellan kanske? Vi får väl se. Vi får väl se. Det borde ju kunna bli ett intressant museum där i Ljungaverk med superfosfatfabriken och det här. De här gifttunnorna nu är på tapeten till exempel. Det är ju rätt många med kvicksilver blandat med betong. De slängde i, ja, ska vi kalla det för sundet då, mellan Nalen och Sundsvall. Mm. Det är ju liksom ingen, det är ju liksom, det är inte Indiska oceanen vi pratar om här alltså. Nej, det är det inte. Det är lite mindre faktiskt. Ja, det går nästan också, det går att simma över alltså. Och man är simkunnig alltså. Mm. Ja, det där blir det tokigt. Mm. Det verkar som går ihop allting på något konstigt vis alltså. Och det är liksom, ja, sammanhangen och trådarna och perspektiven och korruptionen skulle vi säga ett helt sekel tillbaka. Det ostinska kompanier till dagens dator. Ja. Ja, som sagt, några klarar ju av det här och det är ni. Det är ni. Helt otroligt. Ni är bäst på det här. Men annars kan man inte begära att människor i andra länder ska klara av att processa den här typen av information som jag sitter och sprider ut här. Det går inte. Det finns liksom ingen möjlighet. De vet väl för fan inte vem Axel Oxenstierna var. Hur ska de kunna veta det? Och ur det perspektivet av deras egna länders betraktelse, så de länderna fanns ju inte ens på den tiden oftast. Det var ju liksom ingenting. Och sen kom det någonting smygande från det där jävla stället liksom, och den gick under jorden bara. Och stormaktstiden bara försvann. Så här. Men det var ju konstigt. Men fortfarande hela tiden så dyker de där jävla figurerna. Var är svensken? Ja, vad dyker de upp liksom? Ja, men tänk dig bara, Stellan Bojerud, han gjorde ju förtjänstfull insats på det här med soldater under 13 faner. Det måste man säga alltså. Och Rådmansölandet, det är ju episkt med hur det här går igen. Med allt från stölder till fartkameror till, jag vet inte vad, kanske ett kornalternativ alltså. Ja. Ja. Det är ju, eller som Stellan Bojerud plägar det själv uttrycka saken så här. Mm. Rådmansö utan broar är lika intressant som en hora utan fitta. Mm. Det var lite väl mustigt för min mor.
Ja, det kan man säga. Mm. Ja, ja, men ja, hon rörde inte min naturligtvis inte, men ändå alltså, tyckte han kunde vårda sitt språk åtminstone någon gång. Liksom. Ja. Nej, det var inte aktuellt. Han var militärhistoriker. Ja, ja, många frågor skapas och väldigt få besvaras. Alltså, det är en person gripen då, kopplat till de här stölderna av fartkameror då. Och vad är det här för någonting egentligen? De här platsen för stölderna då, kan det vara liksom att de har någon form av strategisk signifikans? Ja, det är ju, till exempel Rådmansölandet är ju udda alltså. På så vis. Och det är klart, man behöver ju inte ha en hel KAB 1 då, den där alltså kustartilleribrigad 1. Alltså. Han var bataljonschef där, Stellan Boyer. Han skrev alltså den här boken, Soldater under 13 faner, som handlar om den här Ivar Thor Grey, alltså, som satt och berättade sagor för Astrid Lindgren på somrarna när han var hemma och inte sprang runt och krigade under 13 faner för 13 olika länder och så vidare. Men han var ju både rysk, amerikansk och brittisk general den där. Mm. Men han var ju liksom, han var det lite över, han hade inga problem med att göra karriär snabbt än, alltså det kan man ju lugnt säga alltså. Han har inte en enda minut i svensk korta, nej, militärt sett, nej. Nej. Han var en belos i bågskytt också tror jag. Mm. Han själv utgjorde förelagen till, vad heter han, Edgar Riceborough. Ja, hans med Tarzan. Ja då. Han var lite om så kring sen där så. Ja. Ja, och de här platserna för stölderna, de kan ju ha liksom en militär strategisk signifikans alltså. Och om de tänker att de filmar hela tiden då, de här kamerorna. Mm. Men de sa ju det på Vägverket förut när det var manostrumen att de var ju faktiskt avstängda ibland. Ja, inte hela tiden när de inte tar ögonblicksbilder alltså. Mm-hmm. Ja, ja. Mm. Ja, det där verkar man ju liksom, man verkar konstig koll på det där, ungefär som bokningen av ja, det här slottet alltså. Tiden nästan. Mm. Sista kanske, man vet ju inte. Sen är det yttre havsbandet så att säga, där de stora vågorna börjar rulla in. Och man kanske rent av använder den här biometrisk databehandling på materialet i de här för att fastställa identitet. Man får ju inte göra det, men det skulle ju kunna vara så ändå. Alltså för de som har fått hem sin bild sådär och inte ägt bilen och sådär. De undrar ju lite hur det där egentligen har gått till, om den här arkivarien då, eller motsvarande ja, receptionisten då på Trafikverket eller motsvarande och sitter och jämför dem mot körkortsregistret, alla människor som de skulle kunna vara eller? Mm. Jag vet inte hur det där går till alltså. Hur har det där gått till egentligen? Är det någon som vill säga något? Och om man ser det så här då, om de gör så till exempel, och sen finns det sån här geofencing då, så tror alla då att de ja, på något sätt man byter telefon och såna här prylar så blir man inte upptäckt och vet inte var man är någonstans och såna grejer. Och sen visar det sig att de sitter och filmar de här kamerorna hela tiden. Man åker inte fast för det, man passerar bara och så har man telefonen med sig. Mm. Och så ingår den i såna här geofencing system då. Vem har den där pratat med? Vad är den där inblandad i för någonting? Den där telefonen och så vidare. Mm. Nej, det blir rätt noga helt plötsligt. Va? Blir inte det? Mm. Men så skulle inte myndighet, för det är förbjudet alltså. Eller hur? Så kan det inte vara alltså. För då hade någon sagt något helt enkelt. Och ja, kanske det är så med den här operationen att den vill visa någonting. Den vill påvisa att det här är någonting som... Alltså, det skulle kunna innehålla vissa oklarheter och så otydligheter rent typ sagt. Alltså. Mm. Eller också är det så att det är ganska tydligt. Ändå alltså. Mm. Och det här är helt åt helvete. Mm. Och den intellektuella lättjan, den finns inte bland de som följer det här. Nej, det gör inte det. Men den finns faktiskt på fler håll än man tror här i det här landet alltså. Ja, så är det ju. Mm. Ja, ja, det är ju speciellt alltså. Och vi får väl se vad det blir av Kristerssons lilla ankaratur. Och
med lite otur så behåller väl de han där då och byter ut honom mot de här. Vore inte det lite snajsigt? Tycker jag. Ja. Jaha. Och Tories beskrivs nu vara i någonting som man kallar för en nära döden upplevelse i Svenska Dagbladet. Och ja, och lustigt nog när det blir så här med Liz Truss, då kan man ju undra liksom, ja. Boris Johnson, vet man att han spelar för att vinna alltså. Han vet hur man gör också, säger Donald Trump. Och det kan vi nog lita på att han vet då, eftersom Donald Trump gör den bedömningen. Mm. Han vet hur Boris spelplan ser ut av en eller annan anledning. Så antingen han mot Boris eller också han inte det. Just det. Och en bra grej i det här är väl det här, man måste ju komma åt det här med kungahuset och så vidare. Och kung Charles då, den fantastiska, ja. Han har kompis med, just det, han den där BBC-gubben, vad var Jimmy Savile, ja just det. Han hade ingen aning om vem Robert Maxwell var. Han var förvisso tidningskung i England sådär, med Rupert Murdoch och såna grejer och TV-kanaler här i år liksom. Men där visste jag inte känt varandra. Rupert Murdoch, han är inte på med avlyssningar. Nej. Inte Maxwell heller. Nej. Och hållhaka, det var ingenting som Jimmy Savile. Nej. Han var till den. Han var lite mera på det handgripliga planet i den meningen, ja. Och ändå var de kompisar med honom, till det konstigt. Hur kan det bli så egentligen ens? Det är väl ett sjömärke av rang ändå. Efter, ja, stödet för kungahuset, om det här, ja, ska vi kalla det för konservativa partiet, faller samman, hur blir det då? Men det kommer ju inte kunna drabba, för det är inte Boris Johnsons fel om det blir som han skulle ikläda sig rollen som partiledare igen. Då är det ju någon annans fel, förmodligen Liz Truss som lyckades vara på posten i 44 dygn och sen få sparken, måste ju anses, det är ju ett världsrekord i sig, och det måste ju anses åtminstone vara en möjlig anledning till att partiet kanske inte håller ihop helt enkelt. Och sådana här artiklar då där man, ja, använder sig då av så att säga begrepp som nära döden upplevelse för partiet, och då kan man väl nästan säga, det kan man kan ju säga att det är i alla fall ett ganska starkt uttryck då. Och ja, hon sa så här: jag talar med kungen och meddelar att jag avgår som de konservativas ledare. Beskedet kom efter ett särskilt kaotiskt dygn på Westminster, då konservativa parlamentariker uppges ha gråtit och hamnat i luven på varandra under omröstning. Det var till och med sades att det var handgripligheter alltså. Och ja, samtidigt stod det klart att Truss hade förlorat sina parlamentarikers förtroende, och flera av hennes partikollegor uttalade sig öppet kritiskt om henne i brittiska medier. Och ja, närmare 20 konservativa parlamentariker krävde att de skulle avgå, och ännu fler uppges ha skrivit till det inflytelserika 1922-kommitténs ordförande Graham Brady. Ett möte med Brady innebar slutet på både Theresa Mays och Boris Johnsons tid på Downing Street. Och efter en träff med Graham Brady på torsdag förmiddag meddelade alltså Liz Truss att hon avgick. Och ja, hon blir samtidigt Storbritanniens kortvarigaste, lite udda ord alltså, minst långlivade kanske vore bättre, jag vet inte, men i alla fall kortvarigare, jag vet inte, komparationen där blir lite sned, men vi får låta det hållas idag då. Men det händer aldrig igen att vi går med på något sånt där jävla konstigt uttryck. Ja, premiärminister någonsin alltså. Det sätter stopp för de febrila diskussionerna om när hon ska avgå, när hon avgått alltså. Det var ju, ja, det var verkligen, ja, ja. Nu fortsätter lika febrila diskussioner om vem som ska ta över efter henne. Det finns ingen klar efterträdare. Och vad händer då? De konservativa mäktiga 1922-kommittén bestämmer hur reglerna ska se ut för ett nytt partiledarval. Det står klart att
under torsdag eftermiddag är att valet inte innebär samma utdragna som processen under sommaren. Då röstar majoriteten av de konservativa drygt 160 000 partimedlemmar på Liz Truss. Även nu väntas medlemmarna få delta i omröstningen. Medier spekulerar hur den kommer ske då, om den kommer ske digitalt kanske. Och det, då kanske det kan bli fusk, man vet ju inte om man får in det också. Skulle det vara en Dominion-fråga här, till och med som man får i lite knorr på den här tillställningen, alltså det blir lite mer intrikat, skulle det kunna vara så. Lite krydda åt dramaturgin, skulle det kunna vara så, jag vet inte. Det finns ju väldigt mycket möjligheter nu alltså, att göra det här till liksom ett rätt så tjusigt slutspel alltså, eller final. Ja. Kan Johnson komma tillbaka då? Ja, det kan han ju naturligtvis göra. Han uppges fortfarande vara de konservativa partimedlemmarnas favorit. Alltså, han har varit på semester i Karibien under de senaste veckorna och håller sig borta från kaoset i Westminster. Ja, han kan ju ha gjort det. Han kan ju ha varit där. Och någon kan ju vara på samma ställe och så kan ju någon prata. Men man vet ju inte riktigt alltså hur det skulle kunna vara. Det verkar ju inte vara direkt läge där man ligger liksom, och jag vet inte, vad gör egentligen en sån som Boris Johnson i Karibien? Ligger han och solar och kommer tillbaka som en rosa gris alltså? Han verkar inte vara den typen alltså, det är ingen solkille det där alltså. Ingen solgubbe alls nästan. Sol i sinnet, ja men inte i skinnet. Det tror jag inte på alltså. Han kommer tillbaka grisrosa och pigg liksom. Ja, men möjligen. Jag vet inte. Ja, och enligt The Times kommer Boris Johnson att ställa upp i partiledarvalet alltså. Och ja, det verkar ju vara så att han är populär nu i de här sammanhangen. Och som sagt, han kan ju inte lastas för om det skiter sig totalt. Och man kan ju säga någonstans att det kan ju till och med gå så långt så att det blir nyval alltså i det här. Och då vet man ju inte vilka konstiga vändningar det här kan ta med monarkin. Nej. För det är ju den där ändå någonstans i det här. Som visserligen då saknar faktisk betydelse i... alltså rent operativt så. Alltså, men i en juridisk mening så gör den inte. Och det är precis som med det här med ja... krigsdelegationen, utrikesnämnden, utrikesutskott. Vad gör kungen i den där svängen egentligen? Han har ju ingenting med någonting att göra efter 1809 års införande av högsta domstolen när man klädde av kungen den sista delen juridisk makt, sa man i alla fall. Men man behöll några små detaljer. Och det här med abolitionen. Och det här med sekretessen, ja. Och det här med någon form av absolut sekretess eller så att det måste vara knäpptyst, alltså inte säga någonting om någonting, så alltså, det är högmålsbrott i princip. Det är jämställda med förräderi alltså. Det är praktiskt med någon som inte vet vad han håller på med då, det måste man ju säga. Men det finns säkert anförvanter i den frågan vid det tillfället om det skulle bli ett sånt. Ja. Och under Liz Truss har då de konservativa rasat i mätningen och Labour har nu ett försprång. Alltså, Boris Johnson som tvingas avgå efter det stod klart att han brutit mot reglerna i Storbritanniens många lockdowns är en kontroversiell person. Alltså, han har fortfarande partimedlemmarnas favoritskap på axlarna, men det här kan bli hans andra chans. Eller kommer de konservativa parlamentarikerna att stoppa honom, skriver The Times politiska korrespondent Stephen Swinford på Twitter. Och så finns det några andra möjliga pretendenter då, men frågan är hur det här, om det inte är lite riggat ändå alltså. Ja, vi får se helt enkelt. Och det här vet vi alltså nästa vecka då. Och blir det parlamentsval alltså, och det kräver ju oppositionspartiet Labour då ett parlamentsval, och britterna förtjänar något bättre än den här svängdörren av kaos, skriver Labourledaren Keir Starmer,
Starmer i ett uttalande. Men nästa parlamentsval ska hållas först om 2 år om underhuset inte röstar för ett nyval. Något de konservativa med sin rekordstora majoritet inte väntas göra då de senaste mätningarna visar att de kunde förlora över 300 av sina platser i underhuset. Mm. Ja. Och man har kallat in då Lady Charles och Lepsämmen. Kung Charles. Mm. Eller man har uttryckt önskemål och blandat in honom i den här diskussionen på något vis. Inte han har själv sagt något, men andra har gjort det. Jag vet inte. Men det kommer säkert, det finns flera kungahus som kan vara pretendenter på att vara momentskapande i det här. Mm. De sitter ju som sagt ihop, eller de sitter ju som saxen ihop, eller som saxen Coburg Gotha var det då. Men det blev ingen bra göteborgsskämt, Conny tyckte det. Han hade ringt direkt efter jag hade varit klar med det här och, ja, sådär, och uttala sig om tråkig göteborgshumor. Ja, och som sagt, det är inte så lätt alltid. Och kan någon se något ljus i den här situationen, för jag ser inte? Ja, svaret på den frågan är väl att det är många som ser ljuset i den här situationen, väldigt många, men ingen kan hjälpa någon annan att se, alltså man har sina egna ögon att se med, helt enkelt. Och sen får man ju så att säga göra förklaringen, göra argumentationen, göra de logiska kedjorna till saklig grund och så vidare. Det måste man göra själv i tanken, det kan man inte göra åt någon annan. Man kan sätta igång processen. Det är vad man kan göra. Alltså man kan ge hjälp till självhjälp i den meningen. Det går inte, eftersom man inte kan uppleva någon annans känslor än de egna. Så går det här inte att göra på något annat vis. Och det är just de här aha-upplevelserna som individen får. Ni alla fått det och jag har fått det. Och ja. Ingen har alltid vetat allt de vet idag. Eller ingen har alltid vetat vad den vet nu. Mm. Mera riktigt uttryckt så. Jaha, och Star Wars är ju vad det är. Och ja, en Star Wars skådis då, Mark Hamill, han ursäkta. Han skänker drönare till Ukraina, och jag vet inte, det kanske räcker med att säga det, tror jag, va? Det faktiskt. Och man har noterat då på amerikansk sida att nazisterna förlorade aldrig andra världskriget. De gick bara under jord så att säga och spred ut sig och infiltrerade här och var då för att få till det här New World Order. Men det är ju lite så sanning med modifikation, eftersom den infördes då 45-46 där med Bretton Woods. Mm. Till och med som John McCain vidgår en sån sak, alltså. Mm. Men det ofta i de här sammanhangen så är ju folk, de är lite yviga sådär, men det är skitsamma liksom. Ja, det här med telekom och så, de är aldrig så särskilt intresserade av, utan de vill ha en enkel och bra förklaringsmodell som är oförklarlig. Det brukar vara så. Och ja, ja, jag vet inte. De har ju kommit fram till i alla fall att det är på något vis ja, Förenta Nationerna och WHO och de här, det är liksom samma familj på något vis här. De har grundat nazisterna och de, ja, de hade kontrolldelarna i IG Farben och de producerade Cyklon B för nazisterna, och ja, och IG Farben är nu Bayer Monsanto, och ja, och innan man säger någonting så ska man ha klart för sig att de faktiskt finansierar bolsjevikerna också, finansierar båda sidorna av kriget, och så de vinner hur som helst alltså. Och nu kommer det här Azov-gänget då, alltså nynazisterna, kommer då till USA då. Och det verkar lite att träffa olika lagstiftare då i det här. Och då skulle man ju kunna säga att det verkar ju inte sådär helt lyckat, helt enkelt. Men, hur var det där med att bekämpa nazismen och de här lagstiftningarna? Var det 106-107 där, va? Mm, FN-stadgan. Mm.
Ja, vad ska man säga? Så det kommer fram. Men det är klart att det där är ju inte kanske den mest precisa. Men å andra sidan, man kan inte begära så mycket heller. Alltså, man kan inte begära det här med... Man ska veta vad Ljungaverk är för någonting. Man ska veta vad superfosfatbolaget är. Man ska veta vem Lise Meitner är. Det kan man kanske veta ändå. Men alltså, många sådana här saker. Det är ju väldigt lokalt anknutet på det sättet. Eller nationellt anknutet, ska jag snarare säga, till Sverige. Mm. Och det går inte att få liksom så lätt. Alltså, de har andra saker att tänka på. Eller har haft andra saker att tänka på. Men... Det har inte så att säga, samma starka bäring på verkligheten som det har när man sitter mitt i det här. Alltså. Så är det också. Och det får man ha med sig hela tiden. Alltså. Ja, det kommer behövas en hel del Ipren alltså. För påfallande många när deras gamla pusselbitar ska tvingas ihop med verklighetens dito. Det kan man nog kanske säga. Och det visar sig nu att det blev skadade kablar som gjorde att Shetland blev avskuret från fastlandet när det gäller telekommunikation där. Alltså, ja. Men det låter ju förärligt, det måste man ju säga. Det låter ju verkligen dåligt. Mm. Ja. Och det kom väl någon sån där anmodan eller lite påpekande i alla fall när det gäller det här med Nord Stream alltså. Mm. Det verkar kunna ställa till det för många. Mm. Ja, de geopolitiska verktygen ligger alltså på havsbotten och en som kontrollerar de här och inte, dessutom inte har försett dem med några övervakningsutrustning på tokigt alltså. Ja. Dumt. Obegripligt. Mm. Och som sagt, det här med compliance-chefen på Swedbank, alltså jo, bonusen blev arg alltså efter styrelsemötet. Mm. Det kan ha varit så ändå, alltså det var ju säkert innan kommit på sig. Och här var det kom någon jävla sprattelgubbe och skulle förstöra det långsiktigt, även om det ur det korta eller raka, enkla perspektivet då. Ja, ser ut som att hon gör helt fel. Det kan ju vara så att hon gjorde rätt. Hon kan ju ha kommit överens med SEC och de här. Mm. Det kan hon ha gjort för länge sedan alltså. Länge sedan alltså. Mm. Mm. Nu var det med Finansinspektionen. De hade i alla fall inte tagit emot de där handlingarna som man borde rimligtvis kunna förvänta sig att de skulle göra. Ja. Det här gjorde de inte. Jag vet inte. Det är ju märkligt alltså. Ja... Och Boris Johnson samlar alltså stöd för en comeback i det här läget. Och Lundinåklagaren, han börjar bli allt mer frustrerad han också här. Och det här med att fördröja helt enkelt. Det går ju att fördröja ihjäl rättegångar också. Mm, om man har tillräckligt mycket juridisk kraft i form av kapital. Mm. Det går ju alltid att hitta någonting. Mm, om lagstiftningen är tillräckligt luddigt skriven. Och här verkar det ju vara liksom när folk dör av ålderdom alltså. Mm. Och det här har ju hållit på en stund alltså. Mm. Kan det handla om det svenska rättssystemet egentligen? Ja, det kan ju vara det alltså. Någon vill ju visa det i alla fall. Ja. Och Biden-administrationen överväger nu att blockera den här Twitter-dealen med Musk för... Ja, nationella säkerhetsskäl då. Och det var väl precis vad Musk ville då alltså. Och man skojade från Zero Hedge sida då att om man skulle då tvinga Musk att köpa Twitter så skulle ingen annan än amerikanska regeringen kliva in för att förhindra den här affären då. Det var väl liksom... Ja, för det går ju inte att han får se vad de håller på med det här när man manipulerar val och sålt reklam när hela jävla verksamheten är full med bottar liksom. Mm. Nej, det där går inte riktigt ihop alltså. Det gör ju inte det. Det gör ju inte det. Faktiskt. Jaha. Och ja, här i Sverige har vi större problem nu för, ja...
miljöaspekten kom ju in på skidskyttet. Nu handlar det inte om fluor i vallan den här gången, utan nu handlar det om blyt i kulorna helt enkelt. Mm. Och nya ammunitionsregler kan bli en dyr historia för svensk skidskytte. Och det är ju naturligtvis ett problem man måste ta stor hänsyn till, eftersom det rör sig om ett oerhört stort antal människor som håller på med skidskytte. Jag tror de är 234 i det här Sverige. Eller vad, ja. Whatever liksom. Mm. Hur många licensierade finns det då? Jag vet inte. Det kan man väl titta på Skidskyttförbundets hemsida antar jag. Men, ja, det rör sig om otroliga mängder människor. En verkligt stor fråga helt enkelt. Däremot så är det ju många som sitter framför tvn och tittar på det där eländet. Ja. Och frågan är vad det för gott till för något. Mm. Bröd och skådespel, sa Bill. Mm. Som Maja Gräddnos. Mm. Ja, ja. Det är ju så ibland i katternas värld. Google Cloud, Ericsson, målbaserade lösningar för 5G, telekom och kommunikation och Department of Justice. Texas stämmer Google för biometriska igenkänningsfunktioner. Ja, vi har ju varit inne på det några gånger här idag redan. Så den amerikanska delstaten Texas lämnade in en stämningsansökan mot Google på torsdagen och anklagade internetjätten för att skörda stora mängder biometrisk data från människor utan deras uttryckliga samtycke. Och det är väl ungefär så illa som de skulle kunna göra med vägkamerorna då till exempel också. Mm. Stämningen anklagar Google för att ha samlat in miljoner biometriska identifieringar såsom röst- och ansiktsdetaljer från användare i Texas i strid mot en delstatslag, och att känna som ett resultat, sa justitieminister Ken Paxton i ett pressmeddelande. Googles urskiljningslösa insamling av texanernas personliga information, inklusive mycket känslig information som biometriska identifieringspunkter, då, kommer inte att tolerera, säger Paxton. Och Google avvisar anklagelsen och lovade att rätta protokollet i processen som följer på det här. Då. E.G. Paxton, alltså... Ja, chefsåklagare Paxton felkaraktäriserar återigen våra produkter i en annan andlös rättegång, sa Googles talesperson Joe Castaneda som svar på förfrågan från AFP. Och ja, vad ska vi säga? Mm. De har ju antingen det här för övervakning, så har de ju inte det. Fast det inte tillåtet, man vet ju inte. Och det är klart det är jävligt elakt av Paxton, men då annars så fyller det också ett syfte om det är så att det går rätt till det här alltså. Att de inte alls håller på med det där. Mm. Nu i och för sig så får ju inte han hålla på att springa och väcka åtal eller väcka stämningar hit och dit. Eller väcka stämningstalan sådär, utan att så att säga vara fullt förvisad om att det här går i mål. Det kostar ju nämligen en massa pengar, det går liksom inte att så att säga slösa allmänna medel på sån skit liksom som inte leder till någonting. Det man skulle kunna säga är att det leder ändå till någon form av folkbildning. Med en medvetenhet om den möjliga existensen eller förekomsten av den här typen av beteende hos de här globala företagen. Big tech alltså. Mm. Det kan ju vara så också. Mm. Jaha, och TikTok, de spårar tangentryckningar på externa webbplatser, biometrisk data, och Neil Shen känner ni ju till då, och ja, Alibaba kanske, eller sådär, jag vet inte. Ja, djupa staten i Kina, och ja, vilka finns i Kina och vilka kontrollerar Nasdaq och så vidare. Och ja... värsta förhågor bekräftade kinesiskt ägda TikTok planerade att övervaka fysisk plats för specifika amerikanska medborgare alltså. Varför gör inte Joe Biden något åt det här? Kan det ha någonting med pengar och sonen Hunter att göra? Jag vet inte. Kanske det, kanske. Det vet man ju inte. Och i Sölvesborg, på tal om Säffle då. Ja, det var en sån där gammalt sketch va? Kan man få en kopp kaffe? Mm, Roger Moore, ja. SD förlorar makten. SM och C, lokalt parti, bildar nytt styre i Sölvesborg. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här. I Jimmy Åkessons hemstad. Mm. Kanske Jimmy ska
söka sig dit istället vad det lider. Och ordna upp det där. Mm. Jag vet inte. Han verkar inte så intresserad egentligen faktiskt av det här med geopolitik och globalism och de här stora företagen, maktstrukturerna, de här historiska förloppen och det här. Han har aldrig pratat om den enda gång. Så det verkar inte vara så intressant för honom faktiskt. Ja. Han kanske kan flytta till Fränsta. Vi tror inte det är lika samma klimat som det är i Sölvesborg. I och för sig så kanske lite förbistert där. Ja. Ja. Ja, det där är alltså Riksarkivets nya handläggsenhet av svenska tidningar från 1700-talet och framåt. Ja, man koncentrerar sig hårt där från 30 och framåt av någon anledning som inte är så där jättesvår att räkna ut. Det har varit påfallande mycket. Jag vet ju till och med de som har fått sluta träna på grund av den. Alltså rätt så måste vara en rätt påtaglig arbetsbelastning ändå. För det har ju varit långt. Det har hållit på sedan 17 det där. Förresten, vem blev president i USA då? Kan han ha en aning om de här grejerna? Ett tag sa han att han hade svensk påbrå också. Precis, det har Bush också på något vis. Men han är mer från Värmland och sådär. Jag har någon rot där också i Värmland förresten. Ja, ja, där ser man, ja. Ja, det är pinsamt nästan alltihopa det här, måste man ju säga. Alltså att det ska behöva... Men, det är... Ja, det här med mediernas bevakning överhuvudtaget alltså. Ja... Jag vet inte. Twitter har ju gjort vad de har gjort när de påverkar val och så vidare. Det verkar ligga helt och hållet i linje med vissa givna enskilda intressen det här. Och det blir ju så med medierapporteringen överhuvudtaget, överlag alltså, i så fall. De här intressena verkar ha haft någon form av utvecklad förståelse för att man måste nog kontrollera informationshanteringen i det moderna kriget. Det kan ju vara så att de har räknat ut det alltså. Det ska man inte helt utesluta. Sådär alltså. Och ja, den amerikanska mikrobloggen Twitter kommer få en sällan skådad varselvåg om miljardären och entreprenören Elon Musks uppköpsförsök går i lås den 28 oktober, rapporterar Washington Post alltså. Och Elon Musks planer för Twitter inkluderar bland annat att avskeda 75% av arbetsstyrkan under de första månaderna och reducera manskapet från 7,500 till 2,000 enligt tidningen. Och det får man väl säga vad det gällt. Washington Post ska ha fått del av kommentaren som getts av Elon Musk till investerare i hans försök att anskaffa kapital för att köpa Twitter för då 44 miljarder dollar. Något han själv erkänt är ett överpris givet det senaste halvårets börsras alltså. Men det måste ju ägarna bli glada, men de är inte sams med riktigt sådär med Twitterledningen. Verkar inte så, nej. Som sagt, bottar och geofencing, ja, det är ju som det är nu. Och ja, egennyttan är guld, egenhärda guldvärd kan man ju säga. Men egennyttan är hyfsat utbredd skulle man kunna säga med de här avgående ministrarna i Sverige. Ändå har flera av ministrarna som avgick i november i fjol plockat ut 100 000 kronor i fallskärmar trots att de valt att stanna kvar i riksdagen. Alltså en av de här utplockarna då är Miljöpartiets språkrör Per Bolund som under de senaste 10 månaderna har fått ut över 700 000 i fallskärm. Och han kommer naturligtvis vid en påtalande att säga att det är helt enligt reglerna. Ja, det tror fan det. Ni har stiftat de reglerna av en anledning. Skulle man kunna säga då. Vad kan det vara för anledning man tror? Det kan man verkligen fråga sig. Ja, det är som det är. Och det har ju låtit likadant härifrån. Den här stolen under väldigt lång tid alltså. Men som alla kan se nu, eller ingen kan missa snarare får man väl dra det till nu. Det rullar dit det lutar och det blir som vi har sagt. Och då blir ju många blir lite uppgivna i det här då naturligtvis. Det får man väl faktiskt förstå också. Ja.
Och då har de gjort såna här roliga bilder då, va? Ja. Och ja. Tjusigt helt enkelt. Ja. Tyvärr så blir det ju liksom omvänd effekt då. Och när man märker det då ändrar man ju tonläget och säger nej, det var ett skämt alltihopa såklart. Ja, ja, ja. Men det är som det är. Man får tro vad man vill, även att jorden är platt om man tycker det. Liksom. Det är ingen fara med det. Liksom. Man kanske inte ska lägga för mycket tid och energi på att diskutera det bara, för det kommer inte förändra någonting i stort. Alltså. Och inte i smart heller. Men. Jo, men då, kan man, då har man bevisat att de ljuger. Ja, ja. Ja, ja. Ja, vi säger så. Men det får vara bra. Liksom. Ja. Och ja. Det är mycket märkligt med de där alltså. Men jag vet inte, det är lite sådär konstigt alltså. Och det här med Carl Hedin alltså. Det där verkar otroligt konstigt. Det är Dagens Juridik då med om Hedinmålet, hemlig avlyssning och Tidöavtalet alltså. Här är ju någonting skumt alltså. Det verkar sitta fotbändat idag alltså. Till och med i Dagens Juridik börjar man ha en oråd. Mm. Mm. Ja, det är lite udda faktiskt. Ja, ja. Vi får väl se alltså. Och som sagt, det verkar vara tjurigt på Twitter helt enkelt. Och ja, det här lilla tillställningen med kornukopiska Gotlandscaset alltså, den ryska diplomatens ilska över svensk NATO-ansökan. Jag vet inte, det här med kornukaset, det tror jag nog på faktiskt lite allt mer faktiskt. Det måste bli, dramaturgin måste verka ledande helt enkelt, ha tillräckliga känsloanslag. Det måste bli så. Sen får vi se vad det blir, men det är helt ovillkorligt alltså. Och Ryssland anklagar dessutom då Sverige för att gömma data då från den här utredningen om sabotage på Nord Stream. Det gör man rakt ut, gör Maria Sakarova. Och det får man väl säga är lite annat tonläge nu, va? Mm. Det blir allt mer inför öppen ridå alltså. Saker ser ut att vara vad de är i ljuset av verkligheten istället för någonting annat. Ja. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Ja, och expect the defeat of the US and NATO which completes the transition to a multipolar world order. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl lite sådär alltså. Federal Inquirer och förväntat USAs och NATOs nederlag, alltså vilket fullbordar övergången till en multipolär världsordning. Tidigare indisk ambassadör säger det här nu och Ryssland kommer att vinna det här kriget hur man än gör alltså. Och vad ska man säga då som på förlorarsidan som Sverige tillhör då, ska man, när NATO och USA har torskat? Ska man manna upp då med kalla in kapten Klänning och Pride Mike och grabbarna. Mm. Ja, jag vet inte. Det där. Ni förstår ju själva liksom det här. Att det ska behöva gå så här långt är ju faktiskt lite pinsamt som svensk. Det måste man säga. Ja. Det är ju lite tråkigt faktiskt. Mm. Och det här med kemikalierna. Akrylamiden och etylenoxiden och i maten och salta pinnarna och fredagsmyset och ja, mörkläggningslandet framför andra. Mm. Så det skrev man för länge sedan alltså. Ja. Mm. Det blir så att säga, det blir en ny sorts känsloupplevelse att kalla sig för svensk alltså, det kan man utgå ifrån faktiskt. Och det är ju speciellt alltså. Forsmarks kärnkraftverk får öka effekten och frågan är hur länge det här ska behöva hålla på, för det kommer hålla på så länge som det behövs. Det är ju det, och det beror helt på oss vad det här blir för någonting. Men det tror jag de flesta har förstått nu vid det här laget. Och
USAs militär måste förbereda sig för att Kina invaderar Taiwan, säger en amiral nu. Mm. Ja, vi får väl se. Varför trummar man så mycket? Ja. Har man kontroll på det här från den planerade sidan? Eller är det bara liksom jag som sitter här och svamlar? De skriver ju det ofta, de här som gör såna här bilder och sånt där. Det är bara svammel. Det innehåller ingenting. De säger inte så mycket var det är svamlar. Exakt vilken sak eller grej eller argument eller sånt där i de här. Annars tycker man ju det borde finnas något exempel kanske på någonting jag säger här. På de här mysen som... Ja, det där är i alla fall helt ute och cyklar alltså. Mm. Man kan ju se det där med Alva Myrdal-institutet där, det var ju förra året alltså. Men det var ingen som upptäckte det. Det var ingen som upptäckte det då heller noga räknat. Så det var ju det som var liksom själva problemet där. Mm. Om kärnvapen dessutom då. Han var precis som man visste att det här med kärnvapen skulle accentueras. Och man skulle då ta upp det här med Alva Myrdal. Mm. Och det i sin tur skulle få den opinionsbildnings... mässiga konsekvenser när människor till slut förstod innebörden av kärnvapen, den verkliga innebörden av atomvapnet. Ja, sa han visst. Ja, då skulle nog fan med till och med svensken klara av att göra kopplingarna mellan paret Myrdal och Margaret Sanger, tror jag, va? Är ju geniken. Det där institutet, Kaiser Wilhelm institutet förlagen hette rasbiologisk institutionen på Uppsala universitet. Herman Lundborg, Retzius, Montelius, Maja Hagermans bok Det rena landet, och så vidare. Som sagt, men ja, det är klart att det blir ju sådana planteringar här, men man kan säga att när jag gör sådana planteringar så är det ju inte alltid det går i land, alltså det blir bom alltså, sådär. Det stod faktiskt på hemsidan så också. Så. Men det spelar ju ingen roll eftersom det blir bara värre då. Det är ju det som är själva grejen. Det blir bara värre. Och sen kommer ju Korno här. Han kommer ju i ägardirektiv styrd opinionsbildning flera gånger om dagen, känns det som. Alltså. Det är påfallande på det här jättereportaget i Dagens Nyheter. Jättekonstigt alltså. Det är ju jättekonstigt. Hur fan är det där? Vad är det där egentligen alltså? Ens? Det där kan man ju fan undra över alltså. Det där är liksom... Ja. Boris vet ju hur man spelar för att vinna, som sagt. Och vad det här blir av det här, det återstår ju naturligtvis att se. Men att det går enligt plan, det kan vi ju vara helt övertygade om. Men fortfarande så är det ju naturligtvis så att det är i någon mån någonstans fortfarande känsligt. Så där, man får inte springa för mycket heller alltså. Och Ryssland uppmanar USA att förstöra sin arsenal av kemiska vapen i Islam Times alltså. Och uppmanar USA att följa Rysslands exempel och förstöra arsenalen av kemiska vapen, så biträdande chef för ryska delegationen Konstantin Vorontsov vid ett möte i FNs generalförsamling, församlings första kommitté. Och vad ska man säga egentligen? Hur kommer det sig att det inte är gjort? Det kan man ju faktiskt fråga. Och om man själv samvetsgrant fyller de här skyldigheterna enligt konventionen om kemiska vapen då, så liksom, och det gör vad man klarar med då 3 år tidigare än deadlinen då, som OPCW deklarerade, så förstörde man de största arsenalerna som har funnits av kemiska vapen. Ja, och så gör USA så här, som de gör ingenting alltså. Är inte det lite så där eljest? Ska det vara så? Ska det vara på det viset som Sverker Olofsson har sagt? Ska vi slänga någon i tunnan här? Vem kan det bli? Kanske underlivsporslinet som ska ner här. Det vet inte jag riktigt. Jo, det vet jag. Att det inte är. Men ändå. Ja. Det är som det är. Och när Wallenberg går ut och säger då att det krävs
även vind och vatten för att lösa elkrisen. Och han är en av de tyngsta näringslivsprofilerna enligt de här religiösa finansdelarna i olika medier. Alltså där, han är ju faktiskt en sån, han är ju en riktig Jesusfigur alltså. Och ja, under ett besök i Skåne talar han sig varm för investeringar i fossilfri energi som vind och vatten och sol tillsammans med satsningar på ny kärnkraft. Och ja, han kan, borde ju kunna en del. Det kanske finns några brev i Wallenberg-arkivet från den här, ja, Christian Birkeland tror han hette, en norsk fysiker som var tidigt ute med det här med kärnkraften, typ då 1906 där ungefär. Mm, han skrev några brev angående det där till då var den här Wallenberg-saken där. Båda var ju med och startade Norsk Hydro i det här. Den ena skötte businessen, den andra skötte forskningen. Ja. Alltså det känns lite som när Jakob Wallenberg idag säger att det krävs även vind och vatten för att lösa elkrisen. Då känns det lite som Judaskyssen ändå, va? Det är väl lite åt det hållet. Mm. Det är nog inte bara Börje som är brygga. Fast jag vet inte, nu känns det som att Börje mer liknar ett hjul. På något vis. Sådär. Mm. Ja, det verkar lite så nästan alltså. Ja. Han gör en wheelie helt enkelt och rullar lite lutar sen. Mm. Och ja, vad man ska säga... Det här är ju lite sådär, och det här vill ju inte folk heller, det måste finnas lite spännande rymdödlor, lite spännande Rothschild och lite spännande judekonspirationer, eller så vill man inte att man ska diskutera att det är familjen Wallenberg sådär, och ja, det, jag vet inte varför folk håller på sådär egentligen, liksom, tror de på allvar att det här handlar i grund och botten om vad? Informationshantering är största delen av moderna kriget. Det kan ingen av de här fantastiska dyrkarna av de här obestämda storheterna. Det kan ingen förneka. Det handlar om informationshantering. Mm. Det handlar om opinion. Mm. Och om man har opinionen med sig, då kan man göra precis vad man vill. Har man den inte med sig, så kommer man inte kunna göra ett skit. Och jag ser med spänning fram emot när det kommer belägg för att det är rymdödlor, Galaktiska rådet, energihealingprincipernas, jag vet inte vad, eller för all del en judekonspiration också. Mm. Fast nu har det ju vänt det här lite grann så där. Nu är det ju, beror på att jag inte säger att det är judarna, det beror på att jag hatar, jag själv hatar, alltså jag hatar vita människor från vita medelålders män från Sverige, alltså jag är lite självhatande där. Ja, jag vet inte riktigt hur man ska få ihop det där alltså. Men det blir bara dummare alltså. Och det måste bli dummare, så är det ju, jag fattar det också, så det är bara att konstatera, det är så. Ja, och ja, Xi Jinping förklarar att Kinas kommunistiska parti, CCP, inte CPC, har uppnått en överväldigande seger och till fullo konsoliderat vinsterna i sin kamp mot korruption. Xi Jinping varnade vid öppningsceremonin för den 20:e nationella kongressen för att då CCP då, eller Kinas kommunistiska parti, så länge som grogrunderna och villkoren för korruption fortfarande existerar, så måste vi fortsätta att stänga möjligheter och aldrig vila, inte ens en minut, i vår kamp mot den här korruptionen. Och det är klart att i det här läget, så nu går ju fallbilen med symaskinstakt i Kina naturligtvis, så är det ju. Nu måste det liksom säkerställas att det inte börjar skaka inuti alltså, och därför deklarerar man den här situationen med Hongkong till exempel, att nu var det färdigrensat liksom. Mm. Och
Ja, observatörer sa att meddelandena som levererades vid öppningssessionen inte bara visar partiets beslutsamhet att hålla uppe det starka momentumet i kampen mot korruption så att det aldrig ändrar sin natur utan också dess mod och systemiska fördelar med självreform och självförbättring för att undvika den historiska cykeln av uppgångar och fall och befästa sitt stöd bland folket. Xi sa i en rapport vid öppningssessionen av den 20 nationella kongressen för Kinas kommunistiska parti på söndagen att allvarliga dolda faror inom partiet och landet och militären har nu tagits bort. Och det här gör man ju då naturligtvis i ett så sent skede som möjligt för att minska den djupa statens handlingsfrihet, alltså beskära den så mycket det bara går. Och det här flaggar man naturligtvis inte upp 6 månader innan i tidningarna. Alltså, nej, det är precis som i det här med rättegångar och man ska skaffa sig en rättslig grund och så vidare. Det här, och nu kan man ju konstatera, nu börjar många av er och förstår det här liksom mycket mer och djupare. Så, och det gör ju då liksom att insikten kommer ju momentant då att, ja men herregud liksom, vadå? Gripa och avrätta och dubbelgångare och fan och hans mormor med det sagt att det finns visst dubbelgångare på det viset men ja i det här nu alltså det där det modus operandi man kommer att använda sig av de här sammanhangen det är ju det som kan vila på en befintlig lagstiftning. I Sverige har vi då ett problem alltså att vi inte har någon lagstiftning som går att vila någonting på i den meningen. Nej, och det har vi av en anledning och vad kan det vara för anledning? Samma anledning som leder till. Samma anledning alltså, som leder till att Xi Jinping gör som han gör. Alltså Xi Jinpings, han hade en mentor. En som lärde honom allting. Vem var det? Jo, det var den här ambassadören som var i Sverige. Han som gav bort telekominfrastrukturen i Kina till Ericsson. Tror ni Xi Jinping känner till det här eller? Ni tror inte han känner till det här? Jag är inte säker alltså. Han var dessutom den här ambassadören. Han var ju kompis med Myrdals. Mm. Den där som vi postade igår alltså. Mm. Mm. Och deras son, Jan, var kompis med ambassadören. Men det är... Nej. Det är bara som... Ja, det kan vara så, det kan vara så, ja, faktiskt, ja, vad man ska säga, alltså, stora delar av medelklassen gillar läget här alltså i landet och ja, sparka ner och slicka uppåt och ja, man får nog säga att Krigssjukhuset, Södersjukhuset har bland annat en tunnel till Slussen stor nog för lastbilar. Det är ju sånt där som är intressant. Folk som jobbar med spännande saker och har sett sådana här saker. Det är lite kul alltså. Det finns massor med sånt. Alltså massor. Hur mycket som helst i princip alltså. Mm. Det är, jag sa det för några veckor sedan. Alltså, där med det blåser på månen. Erik Linklater där. Mm. Guldpuman och Dino Dorindor där. Mm. Domare Strängberg vill inte byta åsikt. Börja lukta fisk. De hade stoppat ruttna fiskar bakom elementen och sådär. Och så. Men på slutet där alltså. På slutet. Mm. Där det grävts en del va? Mm. Och här är diktator blod där också. Ja. Men som fan då liksom. Ja. Som sagt alltså. Hjärntvätten sitter rätt djupt alltså. Men läser man lite sagor så där så lättar det upp ju så där. Om man läser dem för små barn så kan man ju faktiskt måla ut lite grann. För det handlar ju om samma tema de här sagoberättarna har försökt återge alltså. Mm. Det är intressant det där hur man kunde göra då. Det handlar om informationshantering. Då som nu. På något vis alltså. Mm. Det gick inte att komma fram. Nej. Vi hade utbildningssystemet, vi hade väl landet, vi hade språkvården, vi hade statens informationsstyrelse, gröna och grå lappar, censuren, ja. Det var inte så bra där med utgivningsförbud, det fick man, men det blev distributionsförbud istället så var det mycket bättre. Ja.
Ja, jag vet inte vad jag ska säga längre. Det är som sagt en ny nivå av politisk dysfunktion i England är ju i alla fall ingenting som piggar upp alla. Och brist på salta pinnar så här på fredags eftermiddagen. Nej, det är inte heller något som piggar upp. Det är ju tråkigt. Men frågan är vad de där salta pinnarna egentligen innehåller för någonting. Jag menar om de har gjort så här med allting annat. Jag skrev över tio år sedan. Någon sån här, det cirkulerar en sån här lista på 10 gudsbud eller på 10 bud som var liksom hårda, man får göra om dem där lite grann helt enkelt så här, så att det var lite mer rimligt sådär. Jag tyckte inte om det där med liksom esoterik, bara oförklarligt, det är inget, kan man skriva oförklarligt, man behöver inte skriva liksom att det var något mystiskt väsen liksom, onödigt, men jag tänkte att på den tiden var det jävligt knöligt med att få med sig en enda, om jag säger som så alltså. Ja, hur som helst. Då skrev man ju det här, man har klart för sig då att samhället och myndigheter och företag förgiftar ändå med ett syfte då som inte är intelligensutveckling i alla fall, så mycket helt klart, ja, bland ett av de här 10 då. Och det mest givna grej idag som ni tycker bara är självklart sådär, men bara för att belysa liksom att det här, den här frågan har ju liksom varit hur klar som helst, hur länge som helst. Jag menar, om man har, är det samma gäng som äger läkemedelsindustrin? Ja, det tror väl fan då. Att det inte handlar om friskvård eller något. Alltså. Nej, det är sjukvård som gäller. Inte hålla sig frisk eller hålla sig sjuk. Eller hålla patienten, vårdobjektet, sjuk. Ja, så är det ju faktiskt. Och ja... Det är ju lite sådär. Demokraterna är deprimerade. Och det kan man väl ha en viss förståelse för. Och Ericsson rasar på börsen och problemen bara växer alltså. Och ja, det är ju liksom lite tråkig historia här. Vi måste rensa träsket, finns det en rubriksättning på början med. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Och det här verkar ju liksom som upplagt för att det ska gå åt helvete för Ericsson. Kan det vara så? Och ändå är ju det den avgörande faktorn för telekominfrastrukturen i, och telekommunikationen alltså i väldigt många länder, typ 184 stycken sådär. Det måste nästan bli så att de länderna får ta ansvar för den typen av verksamhet själva alltså. Ja, det här kan ju inte ligga i händerna på enskilda vinstmaximeringsintresse, allra minst när de ägnar sig åt sådana verksamheter som att muta IS till exempel. Det verkar ju direkt omdömeslöst rent ut sagt, och där man kan väl säga så här att man vill inte kommentera massa saker från Ericssons och Ekholms sida i det här, och han slingrar sig ju så mycket han kan alltså, och ja. Jag tror väl någonstans att de flesta inser nu att det här med Ericsson är något otroligt märkligt, att ingen diktator på 1900-talet faktiskt kom på att det där vore ju bra att ha koll på själv ju. Men istället var det någon annan liksom, och sen byttes de här diktatorerna ut. Det blev liksom en parad med sådana där. Det är konstigt, är det inte det? Jag tycker det är lite konstigt alltså. Det är nästan lite så. Och är det här planerat eller inte då? Det är ju det här, alltså finns den djupa staten. Och det spelar ju egentligen inte så mycket roll hur mycket jag sitter och säger det eller ger belägg för det eller visar på omständigheter som ni kan kontrollera själva och så vidare. Men ja, det, man vill ju inte det helt enkelt. Man vill att det ska vara liksom Rothschild och rymdfånarna och vad fan det nu är för någonting. Men man kan säga så här, om Truth Social registrerades, domännamnet registrerades då för över ett decennium sedan, alltså 2011. Ja, men då måste väl ändå något ha varit liksom planerat. Det måste nästan ha varit nere på detaljnivå. Man har liksom förstått vad man skulle göra med vad i det här. Och vem var det som förstod? Jo, det var nog en maskin som förstod det här. Alltså som räknade på olika omfall. Jag tror faktiskt det. Alltså, den hade en massa ingångsparametrar. Och i grund och botten
baserade på individers preferenskartor. Och sen har det där utvecklats. Så vi, det är nog så att vi är mycket mer övervakade än vad vi själva förstår. Men behöver det enbart vara av ondo? Ja, men det kanske beror lite på syftet hos den där maskinen. Hur, vad har den sagt som ska gälla? Ska den gälla liksom det allmännas bästa? Ja. Och när man frågar för det så lär man upptäcka det. Att det kanske inte var så jävla bra. Alltså. Det handlar om informationshantering. Och den kan man säga, den kan du styra. Det ungefär som ni vet själva då. Att man, ja, vad man än gör och tänker nu för tiden så, så nog fan kommer det reklam om det alltså. Det går fort. Och att telefonen hör till, ja, det är som det är liksom. Det gör de hur lätt som helst. Om inte annat har de vägkamerorna till hjälp också. Med biometrisk datainsamling. Och hitta telefonen i bilen samtidigt som passerar kameran. Kanske inte är världens svåraste grej liksom. Kanske inte. Nej. Där är vi väl ungefär nu i den här tiden. Och det här var en mycket, mycket spännande vecka. Och som sagt, det fanns en senator som visste att George Bush ljög angående de här massförstörelserna av vapnen som Saddam Hussein hade. Det var 2001 alltså. Han blev alltså uppsökt då, den här senatorn, av folk från CIA som sa till honom och begär ut de här handlingarna och begär ut de här handlingarna. Och visade sig vara helt annat. Men sen blev han tyst. Sen blev han tyst. Och då tänker vi på bonusen. Hon blev arg. När den här compliance-människan började babbla för mycket. Samtidigt som hon säljer ut Finansinspektionen. Men det är inte planerat. Och Truth Social, varumärkes, eller vad säger man, domänregistrerades 2011. Det är ingen planering. Det är flera årtiondens planering. I bara det här skedet. Det här har pågått mycket, mycket lång tid. Mycket, mycket. Som jag har sagt rätt många gånger. För att göra det enkelt. Sköna dollarns kyskhetsbälte har vi fått av Roosevelt. När den faller, då får vi ta med fan lite guldregn över stan. Skuldfriheten, för man fick inte blanda investmentbanking och traditionell inlåningsbankverksamhet. Nej. Så det vart ingen rätt räntekostnadstillväxt, det berodde på det alltså. Och när man inte hade upptäckt det först då, sen gjorde man det världsvaluta för att kunna expandera den ytterligare då, för att inte skulle märka så mycket. Och när det var slut så fick man ta bort guldmyntfoten sista delen när 71. Ja, det var ju de tre grejerna som var liksom, som var den offentliga konsumtionen och så där emellan. Ja, lite kallt krig och lite rymdjippo och så. Ja, kära vänner, det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det måste jag säga alltså. Och på hela taget så, så kan man väl säga att amerikanska tjänstemän försöker pressa ankare. Det går väl så där alltså. Det går väl så där helt enkelt. Utan Turkiet vet jag inte om det blir så bra i Mellanöstern för NATO. Då blir det en massa kostnader och ännu mer kostnader. För Turkiet är ju en stor del av det här alltså. Ja. Det där är ju märkligt alltså. Och det är två länder kvar alltså. Det är Ungern och det är Turkiet. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Och det blir en trist historia det här. Överlag för svensk vidkommande. Och det här, vi har en sån här ås, vad man kallar det för alltså. Hang up. Alltså heter någon ås någonting, alltså då verkar det bli problem alltså. Då verkar det finnas, det här informationshanteringsproblemet verkar accentueras i samband med det alltså. Ja.
Ja, som sagt. Det är ju som det är. Och Stefan Åsberg där. Mm, jag vet inte. Och Donald Trump lever ett liv fullständigt marinerad i konspirationsteorier. Ja. Det finns en ny sån här jävla åsstjärna som heter Erik Åsard då då. Ja. Åsnard kanske, eller ja. Åsritar, det finns ju en massa sån här, jag vet inte varför de hela tiden väljer det samma, men det gör de i alla fall. Det är jättekonstigt. Och ja, som sagt, dränera träsket gäller nu för börja, och som står med hårbotten uppkörd i VA-gången. Mm. Jag vet inte, det är ju som sagt originellt, eller så kanske. Ja, med det, kära vänner, så tror jag vi har väl kommit fram till helgen så här. Och dramatiken ökar ju sakta och skönt, så det blir liksom inga jättehopp. Men det börjar ju bli dags att splittra på de här. Man orkar, eller man hinner ta egentligen på ett lagom långt mys, så hinner man ta de senaste 5 timmarna liksom. Det är vad analysen kan gälla. Det andra får liksom skjuta av. Därför blir det så här nu. Ja, som sagt, det beror inte på inflation, och det ja, som sagt, det är det valutafinansiella systemet som är skuldmättat, och allt det här vet ni, och ni är fantastiska. Och med det så får jag väl tacka för det här fredagsmyset. Och ja, som sagt, Riksarkivets utbyggnad i Fränsta, jag tycker det var fantastiskt. Roligt. Mm. Det ska tydligen vara någonting i Kolmården också, något där lite dipp. Jag undrar om inte Holmen hade med saker när jag sa det tidigare först. Men, jag kan tänka på det där lite, jag kör det igen och lyssna på det. Jag tror det innehåller mer än vad ni hörde när jag sa det första gången. Så ni kan lyssna på den här gången och tänka, använd datorn och så sök lite på saker vi har pratat om. Använd Google och använd sökfunktioner på bloggen, så kan ni se att ni kommer hitta massa konstiga saker. Det har med padel att göra också, förresten. Ikea också. Mm. Vad har det att göra med det? Jag har ju det. Aktiebolagslagen har också med att göra. Mm. Det sitter liksom ihop, det där lite konstigt vävt. Någon har tänkt till, någon har planerat. Planerat länge. Så man kan säga att det har nog gått, ja, ända bak till 80-talet. Så skulle jag tro. Helt säkert. Mm. Saibab. Mm. Ja, ja. Ja, ja. Med det, kära vänner, så önskar vi varann en trevlig helg. Ni är bara så jävla bäst på planeten. Det här är jätteroligt. Okej. Trevlig helg.